Du, hörde jag? Hörde jag? Nej, hörde jag? Det går inte, sa du. Det kan du inte stå, sa du. Nej, det går inte. Det är redan för sent. Du kan inte ställa dig så här. Det kommer ju bussar här och sånt. Ja, men du. Ja. Hur fan ska jag kunna få upp en tv där? Ja, du får köra lyssna på radio istället. Jag kan inte svara på det, förstår du. Det är ju inte mitt jobb här. Är du färdig nu? Ja, men det spelar ingen roll, förstår du. För att det ska vara bussar och det ska vara spårvagn. Nu, det här var ingen rolig historia, hörru. Jag såg att en kollega var inne och skulle köpa någon salva på apoteket. Men det spelar ingen roll, förstår du, för vi har fått order om att lappa varenda bil och det finns inga undantag, vet du. Här står det taxibilar och bussar dubbelparkerade. Ja, jag vet. Jo, men du, man behöver ju inte kolla på tv varje dag. Du kan ju lyssna på radio också. God fredag, du. Får jag fråga dig nu, har du sett några bilar som står konstigt här i trakten? Mm. För det är första dagen på det här området för mig, det är min första pass. Jag har jobbat i Linköping tidigare, men jag har hittat inte en enda bil. Jag har lite bråttom, men jag har inte alls. Har du sett någon som inte har betalat eller som står för nära en stoppskylt eller någonting? Är du inte riktigt... Jo, men du förstår att det är jättenoga att man liksom... Att man kommer fram. Ja, men du kommer ju fram. Ja, men tänk om det kommer någon som ska föda... Titta, hur i helvete har du parkerat? Ja, men tänk om det är någon som ska föda barn då?